Vem? Det, är så här, det, det är sagt att man ska ha större tuttar. Det är sagt att man ska ha fylliga läppar. Och det är såra. Det är det verkligen för att du själv liksom tycker det? Nej. I slutändan så är det alltid för att samhället anser det vara snyggare. Det ska inte behöva vara så. Det här är det tredje avsnittet. Och jag sitter här med HK. Välkommen. Hejsan. <laughs> eh, hur känns det att eh, vara den första tjejen som droppar kylan? och kan säga liksom att du är den första tjejen som har smashat den och vunnit Paradise? Alltså, Det är en magisk känsla. Det var ju det jag ville göra när jag kom in. Liksom. Och min eh, målmedvetenhet tog mig dit. och... Eh, Alltså det är typ allt jag vill säga. Så att säga. Liksom, eftersom jag klarade av det som jag ville göra så liksom, blir man ju så jävla maxad alltså, i sig själv. Liksom. Exakt, det är för att du kommer in med ett mål och ditt mål är att vinna och ditt mål är från start att smälla kulan. Och eh, så gör du det. Det måste också vara en sån här riktig självförtroende-boost, eller Som att, fan om jag bara tänker på något och verkligen vill det och tänker smart och gör rätt, då kan jag göra vad jag vill. Eller? Alltså det, det är typ så det känns. Det är såhär, jag klarar av det jag vill och det jag bestämmer mig för. Och den känslan är ju magisk. Alltså det är så här. Man får, man får självkänslan till mm. det. Och det, den behöver man ibland. Och hur... Tvekar du någon gång om man tänker den så här, för vi som människor gör ju väldigt mycket eh, med baktanke av hur andra kommer reagera. Så precis som att, liksom, för fem år sedan så släppte Jeppe kulan och fick hur mycket skit som helst av folk. Kände du någon gång att, fan, tänk om jag släpper kulan och alla i Sverige hatar mig? Alltså gud ja, de, alltså de tankarna har ju runnit alltså, igenom min skalle flera gånger. Men samtidigt så var jag så här, okej okay, det är ändå girl power som gäller nu och som är modernt liksom. Um, så på grund av den anledningen så tror jag att det skulle bli lättare också. Verkligen. Um, men samtidigt så är det så här, jag tänkte ju väldigt mycket på att jag skulle typ göra det på ett snyggt sätt och inte göra det på ett grisigt sätt. Nej exakt. För Jesper fick ju skit för att han gjorde det grisigt liksom. Ja, precis. Um, men jag tror att jag skötte det lite snyggare. Så att, eh. ja, men du, det var precis som att du gjorde det klart och tydligt att det var ett spel, men att du inte tänkte göra det värre än vad det var. Liksom. Du tänkte liksom ta det för vad det är, och det är ett spel. Liksom. Du tänkte inte, liksom, jag ska slänga den här kulan och sen ska jag stå och skratta folk i ansiktet och bara, utan liksom, nu har jag slängt den, det är ett spel, det är över, jag vann. Okej, okay, deal with it. Typ, exakt, lite, typ lite den känslan. Mm. Men vad var det som fick dig att söka överhuvudtaget? Alltså det var faktiskt inte jag som sökte. Ah, De, okay. alltså, Paradise Tell hade ringt mig förut, alltså något år innan typ och ville att jag skulle vara med. Eh, men då tackade jag nej. Alltså jag är inte standard var, Har du varit kändis sen innan? Nej. Eller sen innan? <laughs> <laughs> nej men eh, Så att jag tackade nej då för jag har alltid varit så här: nej jag skulle inte kunna vara med i Paradise Tell, det är inte jag. Och du vet allt det där. Men sen så sökte min vän, alltså mina vänner har tjatat på mig så mycket. För De bara, det skulle vara perfekt inne. Varför, varför tror du att de tycker att just du skulle vara perfekt? För att jag, alltså jag är, så här, alltså jag är en sån jävla clown när vi är hemma. Jag är alltid okay. så här: jag, jag syns så och hörs och jag älskar att synas och höras. Alltså liksom. det, det är bara så jag är typ. Men så hon sökte in mig och äm, då så tänkte jag så här: okej okay, My, surprise. Ja. Nu gör jag det. Så jag sa ingenting till henne i början. Nej. Utan när jag väl fick reda på att jag skulle åka, jag bara, bara så att du inte ska gå FBI och leta efter mig så kommer jag dra nu. Liksom. Det är så. Och när du checkar in, när du väl kom dit första gången eh, och träffar alla, kände du där och då direkt, okej okay, jag har en chans att vinna? Det var, alltså i början var det jättesvårt. Det är så, här, det är så starka karaktärer överallt och... Eh, Folk har bandat Ja, som fan och alla var så jävla tajta. alltså Jag hade ju lite tur att jag hade Emma där inne som tog in mig så himla bra. och så där liksom. Men eh, annars så var folk väldigt på sina sidor liksom och var med de de ville stå med. och Sen så hade jag ju Haidar också som jag kände lite sen innan. så att, eh, Det var ju typ tur och sen så att man liksom slingrade sig in på ett snyggt sätt ändå. liksom. Exakt, för det var din taktik lite där i början att vara, att inte ta för mycket plats. som liksom att vara lite bakom kulissen, vara lite den här goda vän med alla. Inte för att du behövde spela den rollen, utan för det, är, det verkar ju som att du är den personen. Exakt. Alltså, jag kände typ såhär, jag bara okej, okay, alltså min speltaktik ska vara att jag ska vara low key, men ändå, man behöver ändå ta plats för att kunna synas i gruppen, annars kommer du vara obemärkt. Liksom. Um, men just det här med low key i spelandet, typ. okay. um, för att folk inte ska se dig som ett hot. Det var Nej. min taktik. Men kände du att du behövde göra till dig väldigt mycket ifrån den personen du egentligen är, eller kände du att du kunde vara dig själv väldigt mycket? Alltså jag var mig själv 100%. Alltså det, det är såhär, De klippte bort lite typ roligare grejer jag gör. Alltså jag är mer spårad typ och lite mer clown än vad de har format mig till. Men jag är ändå jättenöjd över hur de har klippt mig. För Det är, såhär, det är sån jag är som människa. Och jag står väldigt mycket för rättvisa och att alla ska behandlas lika. Så att, Det tycker jag ändå att de har fått in bra. så att Jag är mig själv 100%. Ja, för det, det, det kan jag hålla med om. De har faktiskt klippt dig lite mycket väl såhär, typ som du säger, rättvis. Mm. Du står inte på någon sida utan det är liksom mer som att du, eh, lite pedagogiskt mot mm. de andra. Eh, men som du säger, de klipper bort väldigt mycket. Var det, var, när du, du har kollat på programmet innan ja. du var med. Eh, Kände du att det var precis som att du hade tänkt det när du kom dit eller var det väldigt mycket som är annorlunda än vad du hade tänkt? Alltså, jag trodde typ att festerna skulle vara mycket vildare och längre. Det var typ det enda som jag var såhär, okej, okay, de har fett mycket kontroll. Mm. De tar hand, alltså, produktionen tar hand väldigt mycket om oss och de har koll hela tiden. Och så trodde jag inte att det skulle vara. För det är inte så det har framstått på TV. liksom Nej, Nej det är faktiskt stenhård kontroll mm. och folk vet var du är, när, när du... Exakt. Om du inte svarar i den telefonen så är det liksom såhär att de ringer ja, extra ja, ja. gånger. Och, och, men, men var det någonstans du kände att, du behövde göra saker som produktionen ville göra. För att en fråga jag får väldigt ofta och fått tidigare, det är så här, men hur mycket är äkta egentligen? Hur mycket blir ni tillsagda att göra? Och jag personligen har varit så här, men ingenting. Jag har aldrig blivit tillsagd att säga något. Jag har aldrig någonsin, visst man kan känna ibland att de vill trycka på något, mm. en relation. Men det är också för att man vill framhäva den i tv-rutan. Om du har ett beef med någon eller om du har en romantisk med någon så vill man liksom pusha på den lite, men vad tycker du om den? För att där finns det känsla att gräva i helt enkelt ja. och det är bra tv. Kände du någon gång att du blev liksom så här tillsagd, men gör det, säg det. Nej, alltså jag, nej, det tycker jag faktiskt inte. Utan de var bara så här, de ville bara ut, alltså att man skulle utveckla svaren typ. Och eh, som du säger, pushade typ mer på, okej okay, men vad tycker du faktiskt här och vad känner du liksom. Men aldrig, alltså de sa aldrig någonting till mig om vad jag skulle säga. Nej, precis. Alltså aldrig. För det är verkligen, när, du, när, när man kommer in där så blir det ju en, en bubbla, eller hur? Mm. Och du märker snabbt hur, hur lite man tänker på omvärlden. Eller hur? Ja, Men alltså den existerar inte. Den existerar Nej, andra. det var helt sjukt. Jag fattar ingenting när jag kom in där och jag bara, typ efter första dagen redan, jag bara, det här är allt jag har. De här människorna som du säger runt om dig, du känner inte dem, men de är ändå hela ditt liv. Ja, det är helt sjukt. Alltså det är en obeskrivlig psykisk känsla. Exakt. Alltså, faktiskt. exakt. Och av den anledningen så tror jag heller det finns ingen anledning för dem att säga liksom, men säg det här eller gör det här för du gör det ändå. Mm. Exakt. Det är verkligen, du gör ja, det ändå. Ja. Det är ett sånt sjukt socialt experiment. Men hur känner du nu i efterhand? Känner du typ att det är skönt att det är över eller känner du att du saknar det?